Rikskonferensen 2017, nu går det mot sitt slut. Vad tar vi med oss ifrån den här, de här tre dagarna? Patrik Oksanen först. Nej, men den stora frågan i själva Sverige så handlar det ju väldigt mycket nu om pengarna. Och den ligger ju fast på regeringens bord. Och regeringen tycker jag har nu målat in sig i en situation där de måste ta fram pengar. Annars spricker försvarsöverenskommelsen. Det skadar regeringen Löfvens regeringsduglighet. Och bilden av Socialdemokraterna då som ett statsbärande parti. Och det kanske var lite medvetet att placera sig här för att ta den här fighten som man behöver ta internt i regeringen för att få fram pengarna. Och då syftar jag på Finansdepartementet, jag syftar på Vänsterfalangen och Miljöpartiet. Nu nämnde du Stefan Löfven som ju faktiskt gjorde sitt första besök här på Folk och Försvars rikskonferens som statsminister i år. Hur betydelsefullt var det att han kom hit, Daisy? Jag ska ju först säga att jag har ju varit väldigt sjuk. Alltså jag har ju varit förkyld. Ja, du, var ju, ja. Du kom ju ett dygn för sent, ja, upp hit. Ja, precis. Men jag har ju varit med ändå. Som sån här försvarsblöt så är man ju med liksom ändå. Men det var jätteviktigt, tror jag, eller det är viktigt att Stefan Löfven var här. Det var ju inte meningen från början. Han talade här på en pressträff om anslagsbingo och var lite raljant mot oppositionen. Sen kom försvarsminister Peter Hultqvist och var ännu tuffare mot oppositionspartierna och var nästan hånfull i sitt tal när han pratade om de borgerliga partierna. Är det verkligen rätt sätt om man vill ha en samsyn och ett samförstånd kring försvars- och säkerhetspolitiken? Nej, men det känns lite grann som de pratat ihop sig, tror jag. Det har de kanske. Det har de nog, ja. Jag måste ju ändå säga att jag tycker det har varit för mycket budgivning. Jag tycker faktiskt det har varit för mycket auktion. Jag tycker inte att det passar in i en försvarsdebatt. Försvaret är, men pengarna är väl ja, men det är så här. Försvaret är alldeles för viktigt för att man ska göra en auktion av det. Sen förstår jag att det blev väldigt koncentrerat innan och under själva Folk- och försvarskonferensen. Det är ju förståeligt. Då kommer ju alliansen ut med sina budskap. Och så bjuder de över varandra, vilket är fullkomligt galet. Patrik. Vad säger du? Nej, men alltså det är ju så att vi har ju en medielogik som styr medieuppmärksamheten inför en sån här konferens. Och då finns det ju medielogiken att man trissar upp varandra. Så att det finns ju en relevant synpunkt och kritik som du tar upp där. För att det önskvärt hade ju varit att vi inte hade suttit i den här situationen. Hade jag fått önska, om jag hade varit Stefan Löfven och så att säga klivit in och tagit över i 1 december, då hade jag desarmerat den här situationen genom att kalla in partierna genom att säga så här att nu har läget förvärrats ytterligare. Vi ser också att försvarsprisindexet har käkat upp en hel del stålar. Vi behöver titta på det här. Jag bjuder in, jag tar befälet, jag tar ledningen. Nu löser vi det här tillsammans. Men nu så regeringens stora problem är att den vänder först under galgen. Och det du ser nu är ju uppbyggnaden av den galgen där vändningen måste ske. Det är inte bra. Jag hade önskat att regeringen hade tagit ledarskap i det här. Men då kommer vi tillbaka till vad har regeringen för interna problem? Jo, men det har en koalitionspartner som heter Miljöpartiet som precis har fått tillbaka de 4 dissidenterna ur partigruppen som inte varit med under stora delar av fjolåret, som man vet tillhör den yttersta fredspacifistfalangen i Miljöpartiet, så de har jättejobbigt. Jag menar, det blir inte så kul för Fridolin att gå till riksdagsgruppmöte och säga att nu ska vi pytsa in några miljarder till försvaret. Jag menar, föreställ dig den debatten med Walter Mutt och Carl Schlüter. Men då måste ta den debatten. Ja, då måste jag måste förtydliga eller berätta för våra tittare här då att Patrik Oksanen, han representerar alltså i politiken en C-märkt team. Absolut, det är viktigt att tydliga. Ja, det ska vi poängtera. Vem avsändaren är. Ja. Annars då, har det varit några överraskningar i år här i Sälen? Något som är värt att... Jag som är en grand old lady som har varit här, det är 19 gången jag är här. 19 gången? Ja, men jag var väldigt ung när jag startade. Ja, jag tycker så här, det har aldrig varit så allvarligt på scenen. Och då menar jag inte allvarligt att, ja, alltså att de är tråkiga de som står där. Utan jag menar att nu är det allvar. Alltså nu gäller det. Det känns som att det har präglat hela den här konferensen. Ja, och det finns ett liksom lite... Ja, det syntes ju även på ÖB och det syntes på Stefan Löfven och på Peter Hultqvist. Det är allvar nu.
Nu är det ingen skoj längre. För alla är ju, alla sju partierna förutom B, de är ju överens om allihopa att det finns ett ryskt hot, som att man till och med uttalar det ryska hotet. Och då är det inte krigshot direkt, det säger ju till och med ÖB så. Det finns andra, det är cyberhot, det är mycket kring Östersjöområdet och så vidare. Det har man ju verkligen poängterat det här året. Det gör också att den här konferensen har varit viktigare än på mycket länge. Mycket, mycket viktigare. Och vi har också haft, som gläder mig och som säkerligen gläder dig, vi försvarsnördar. Hela året har det ju funnits faktiskt en försvarsdebatt. Det är inte bara tre dagar innan Folk och Försvar och nu. Nej, den har ju levt hela tiden. Ja. Sen vill jag bara understryka då att det är ju inte ett enskilt krigshot som föreligger mot Sverige, utan det är ju i en kontext i en större sammanhang som det i såna fall föreligger. Men jag vill flika in på den här allvarsbiten, för att ÖB uppträdde ju i uniform. Alla andra militärer uppträdde i uniform. Det är alltså ett policybeslut man har tagit. Hur kommer det sig då? Ja, det är allvar nu. Inte bara... Inte bara? Nej, det är faktiskt inte bara så. Men en del i det... Ja, vi har förhört mig lite grann. Ja. Och det är klart att det är allvar. Det är inte varje år militärerna som vi har haft här i soffan. Det har aldrig hänt att militärer har varit klädda i sina uniformer när vi är där, för att vi ska ha den här informella biten, vi ska kunna gå och inte vara rädda för att gå till general eller... Vi har då försvaret motiverat att... Men de har diskuterat det som en policy för en image. Vi jobbar, alltså är vi grönklädda på scen. Men när de sen inte är på scen, då har de inte på sig uniformen. Så är det. Och det är det beslutet nu. Överbefälhavaren satt här i min soffa och blev intervjuad för någon timme sedan, och han kom i uniform. Ja, men han jobbade då. Och det är det som är... Men det är en signal också i det. Ja. Mm. Och det är också en signal att visa på att vi är stolta över vår försvarsmakt. Vi är stolta att jobba där. Vi är inte farliga. Du kan ta på oss. Vi skjuter inte på det. Vi har ju haft en gång i tiden debatt i Sverige där försvarsmakten har varit... sådär lite grann. Ja, man har väl fortsatt stora bekymmer när det gäller personalförsörjning och rekrytering av nya. Absolut. Men jag tror att det här också är ett led i den PR-grejen. Att man visar att vi är stolta över det här. Och du kan också söka till oss och komma in. Men det är väl klokt? Det är jätteklokt. Mm. Även om det var konstigt. Alltså för oss som har varit här så många gånger. Så var det ändå klokt. Under den här försvarskonferensen har vi också fått besked från försvarsminister Peter Hultqvist om att det nu blir en ny försvarsberedning. En del partier har efterlyst detta i nästan ett år. Nu är den på plats och den ska ledas av Björn von Sydow, tidigare försvarsminister och tidigare talman. Vad har ni för förväntningar på den försvarsberedningen? De ska ju arbeta nu i 3 år framåt och det handlar om sådant som händer långt fram, alltså 2021, 2022, där någonstans. Och det är inte långt fram i försvarsplaneringsperspektiv. Nej. Vill jag bara understryka. Förväntningar på den här försvarsberedningen då? Alltså den kommer lite för sent tycker jag. Tycker gott man kunde ha tillsatt redan förra året. Någon gång efter sommaren när man började förstå att det är allvar nu. Alltså det är, och en försvarsberedning, den tar ju flera år på sig. Vad ska den göra? Hur går det här till? Vad gör denna försvarsberedning? Ja, men det är som du säger, den tittar framåt och säger vi tror att vi kommer att möta de här utmaningarna, de här hoten, vi har de här behoven, så här ska det sitta ihop. De här resurserna. Sen sitter man ändå där med nattmanglingar 3 veckor innan. Och där har du dysfunktionaliteten. Och det är där vi kommer tillbaka till pengarna här och nu. Därför att den förra försvarsberedningen, den finansierar man ju inte. Och sen så gjorde ju försvarsmakten ett äskande och så strök man ner det till hälften. Och det är ju det här stora tillskottet som regeringen säger att man visar att man tar den här tiden på allvar med. Det är de pengarna. Det räcker inte. Och vi kan inte hantera försvarsberedningens resultat på det här sättet, särskilt inte i det som man får betrakta som allvarstid. Jag hade ju överbefälhavare Mikael Bydén här för bara en liten stund sedan. Han hävdar ju att försvaret har blivit mycket bättre under det senaste året. Man har stärkt förmågorna jämfört med för 1 år sedan. Delar ni den uppfattningen att vi har idag ett starkare försvar än vad vi hade för 1 år sedan? Jag ställde faktiskt frågan på presskonferensen igår till honom om han ville uttala sig om det här med som hans företrädare, den före detta överbefälhavaren Göransson sa att för 3 år sedan så sa han ju att vi har ett 1 veckas försvar, att vi skulle inte klara oss mer än knappt 1 vecka. Och det blev ett myntat
uttryck. Mm. Nu pratar man ju i lite andra ton och då frågar man, han vill, man undviker gärna sådana formuleringar. Sådant. Och jag frågar honom om man skulle säga något liknande under inga omständigheter. Man nämnde överhuvudtaget inte sådant. Men han hävdar ju att vi har fått ett mycket, mycket vassare försvar under det senaste året. Vad är det då för försvar vi kommer att möta om ett år här i Sälen? Är det då ännu betydligt mycket vassare? Eller? Det här är ju den... Ja, alltså, det är ju en prioritering som ÖB och Försvarsmakten har, är att höja försvarsförmågan på kort sikt. Men sen kommer ju... Du kan ju göra de här förbättringarna och sen kommer ju att vika ner om du inte tillför mer pengar. Den stora frågan, om Gud förbjuder att det inte händer någonting annat i stort i världen som har kastat omkull det här nu. Men den stora frågan, nästa Sälen kommer att avgöras huruvida nu före april månad regeringen och försvarsöverenskommelsepartierna skjuter till mer pengar eller inte. Det finns ett scenario att de har gjort det. Sen kan vi diskutera belopp och det. Men antingen har de gjort det eller så har de inte gjort det. Och då har försvarsöverenskommelsen fallit. Och då blir plötsligt försvarsbudgeten en mycket stor valfråga i valet 2018. Mm. Om du har sett sifferbingo här innan så kan nog Löfven förvänta sig många bingo-bingo-bingo-rop-bingo-brickan. För som ÖB sa, att han har gjort vad han har kunnat för de här pengarna han har. Men man kan, han sa inte det, men jag säger det sen. Mm. Man kan inte trolla med knäna. Alltså, har du inte mer pengar så kan du ju inte få... Då tar det ju stopp av naturliga skäl. Ja, men självklart. Jag tänkte, vi ska alldeles strax avrunda här ifrån Sälen, men jag tänkte att vi skulle avsluta med en sak som varit väldigt... uppe till diskussion under de här dagarna. Det är ju Ryssland och det som händer i Ryssland och den militära upprustningen. Det har handlat om påverkansattacker och kampanjer. Det har man talat mycket om. Det har handlat om det amerikanska presidentvalet. För bara någon vecka sedan utvisades 35 ryska diplomater från USA. Hur oroliga menar ni att vi ska vara inför det som händer i Ryssland? Patrik, vår Rysslands expert här i soffan. Jag tycker att man ska vara väldigt bekymrad, därför att vad vi ser är ju en utveckling som går åt fel håll. Repressionen ökar, den ryska regimen har i flera år bedrivit en väldigt intensiv informationskrigföring mot sin egen befolkning och skapat en bild i Ryssland att man är inringad och hotad av omvärlden. Man sätter folket i en mental krigsberedskap. Och det är ju ett sätt då, det är ett medel för den ryska regimen att hålla folket lojalt. För det som Putin har varit mest rädd för, det är ju att han skulle ha fått en orange revolution i Sankt Petersburg och Moskva. Han har blivit mer auktoritär. Auktoritär, ja. Förföljer opposition, kontrollerar mer och mer kontroll över media. Så att vi ser liksom ett Ryssland som går tillbaka i utvecklingen. Ja, men hur farlig är han då, Putin? Känner du dig rädd för honom? Jag känner inte för Putin. Jag känner inte Putin själv. Ja, men vi är ju inga människor som sitter här och sprider ryskräck, som man sa för ett tag sedan. Alltså, han är farlig med just den kompetensen han har och det han håller på med. Just det här, att han det här med påverkan. Att han sprider det här obehagliga till sitt eget folk, så att säga. Plus att han då, som jag också tycker är väldigt obehagligt, han är vän med ett antal märkliga människor runt om i världen, kan man säga. Och det här är ju ganska... Det är farligt. Vi kommer att få anledning... Ja, förlåt. Ja, jag vill bara flika in och säga då att titta också på den patriotiska, krigsromantiska fostran som den nya ryska generationen växer upp med. Man går tillbaka till Stalins historieskrivning, man hyllar myten kring Panfilovs 28 män som försvarade Moskva och alla dog, fast det gjorde de inte, och det var till och med en som gick över och var sån här hjälppolis och tyska ockupationsmakten till och med i det där gänget, och så vidare och så vidare. Det blir en väldigt mörk bild, och sen lägger du på den militära förmågeökningen. Här drog ju FOI då två anfallsriktningar plus ett eget försvar och en strategisk reserv klarar Ryssland av i deras bedömning nu framåt. Och man övar att gå från sina freds
nutida stationeringar direkt ut i krig. Vilket gör att du får noll förvarning. Och det här är ju också ett påtryckningsmedel mot oss. Vi ska hela tiden vara rädda för att det ryska angreppet ska komma imorgon. Vi ska vara rädd för atomkrig, för då blir vi mer undfallna och ger då den ryska regimen det de vill ha. Och vad vill de ha? Inflytelsesfär, återställa sin stormaktsställning, kontrollera gärna gränsen på båda sidor gränsen. Du låter precis som chefen för den militära underrättelseosäkerhetstjänsten som satt här i soffan för ett par timmar sedan. Vi hade en annan spännande gäst tidigare idag och jag uppmanar er som följer den här sändningen att se den intervjun i efterhand. Det var med den svenska ambassadören i Moskva. Han har arbetat där i 1,5 år och har ju också själv personligen när han överlämnade sitt brev mött Vladimir Putin och hade anledning att prata med honom under en minut. En minut fick han ställa 4 frågor. Vilka de 4 frågorna var, det kan ni se i Expressen TV, för intervjun finns utlagd. Nu säger jag stort tack till Daisy Balkin och till Patrik Oksanen. Varmt välkomna tillbaka nästa år. Då ses vi här igen. Ni också, hoppas jag. Det har blivit dags för mig då att avrunda härifrån Sälen, från Högfjällshotellet och den 71:a rikskonferensen med folk och försvar. Nu säger vi stort tack till alla er som har följt sändningarna. Många av dem kan ni se i efterhand. De finns på expressen.se. På återseende, om inte förr så nästa år.